I den senaste säsongen av Lyxfällan träffade vi paret Filippa och James från Skellefteå som då hade en skuld på ungefär 500 000 kronor samtidigt som de gick back 31 200 i månaden. Programledaren Magnus Hedberg presenterade då ett förslag för att få ekonomin på banan igen vilket inte uppskattades av deltagarna. James vägrade sälja sin Chevrolet Impala för 65 000 och Filippa ville inte heller lämna tillbaka sin valp som hon 2 veckor tidigare hade köpt för 18 000. I en intervju med Nyhet 24 menar Filippa att produktionen gick emot hennes önskan och kastade en rejäl känga till Lyxfällan. För mig i alla fall så var det väl typ brutna löften. För jag hade sagt redan innan att jag vill inte gå vidare med min ansökan och jag vill inte vara med om ni ska sälja mina djur. Ja, det hade jag sagt innan jag ens gick vidare med min ansökan. Och valpen visste de ju om då och jag hade ju berättat om den. Så jag var ändå tydlig med det. Då valde de att komma hit ändå. Alltså sen när de kom hit då var ju det, mot mig var ju det enda fokuset. Även om jag liksom försökte och liksom, ja jag har de här bildelarna. Jag har Pokémon-kort som är värda pengar. Jag har det här. Så spelar inte så stor roll för att det var bara fokus på valpen. Så mot slutet kändes det som att det var jätteonödigt att de kom hit. Alltså både för oss och för dem. Och liksom, då hade ju någon annan kunnat få vår plats. Eller det kändes bara onödigt. Alltså, för de har ju sagt det nu i efterhand att nej men vi tvingar ju aldrig dig att sälja någon djur. Men det känns ju ändå så onödigt att liksom slösa all den tid och de har väl slösa resurser och allt möjligt. Bara för att de typ hoppas att jag ska ändra mig. Jag vet, alltså, i början kändes det som, eller jag tänkte ju att bara, men det är väl bara lite, alltså att de bara drar upp det för att få med det som bra tv typ. Men jag insåg ju sen att han kanske menar allvar. Eller liksom att informationen inte har gått vidare eller alltså den jag pratade med innan om att jag vill inte vara med i sådana fall har inte sagt det till resten av teamet att jag har sagt det. Till slut valde Magnus Hedberg att riva kontraktet eftersom han inte ansåg att paret hade följt sin del av avtalet. Filippa berättar att den dramatiska stunden snarare kändes som en lättnad. Jag kände typ att ja, nu släppte jag det här, nu åkte de, vad bra, då får jag gå in. Det kändes väldigt skönt för att vi hade, alltså, typ hela veckan hade jag gått, jag tror det var typ torsdag de rev kontraktet. Och då har de ändå tjatat om det här med valpen i alltså 4 dagars tid. Och jag har sagt nej, nej, nej. Då kändes det som att ja, men då är det lika bra, du bara riv kontraktet. Lyxfällan-avsnittet tog en oväntad vändning när Magnus Hedberg rev kontraktet. Men vad tycker egentligen Filippa om programledaren? Han var ju som inte där mellan alltså tagningar och så. Så det enda jag vet av han är ju liksom när han står och säger att det ska skämmas och det är pinsamt och allt sånt där. Så jag vet inte, han kanske är jättesnäll och trevlig men det är ju bara den sidan jag har fått se. Men hur ser livet egentligen ut idag för James och Filippa efter det dramatiska avsnittet av Lyxfällan? Ja, men det ser bra ut. Mina djur är kvar. James har sålt skevan som han fick 95 för istället för 65. Den sålde han kort efter att de hade farit. Och ingen av oss sitter hos kronofogden. Och vi har ju avbetalningsplaner på det resterande som är kvar nu. Så det är inte jättemycket kvar och det går framåt. Och liksom skulderna går bara ner och ner och ner. Det blir mindre och mindre. I en kommentar till Nyheter 24 skriver Susanne Nylén, presschef på Viaplay, följande. Det är ett missförstånd där produktionsbolag och deltagarna har olika uppfattningar om premisserna för inspelning. Syftet med Lyxfällan är att hjälpa vanliga människor ur svåra ekonomiska knipor. I detta specifika fall ville inte Filippa och James följa de förändringsförslag som presenterades av Magnus Hedberg
och därför kunde inte Lyxfällan hjälpa paret vidare. Därmed blev det naturliga steget att säga upp kontraktet. Vi skulle givetvis aldrig tvinga någon att sälja sina husdjur.